Det har varit lite upp och ner. Vi började bra. Sen kom det en liten dipp där när vi torskade lite. Och sen så tycker jag vi spelade upp oss lite på slutet. Men vi har en del att jobba med. Och det vet alla om också. Vad är det speciellt som har funkat bra då? Och vad är det som har varit mindre bra? Jag tycker vi har haft bra special teams en stund hade vi. Sen gick vi ner oss där. Och det är väl oftast där det avgörs matcher. Så det måste vi steppa upp. Just målskyttet har ju diskuterats en del. Vad är det som har saknats där tycker du? Ja, men det känns som vi har varit där och alltså, haft lägen, men det gäller att ta vara på chanserna man får. Liksom, för det är inte så många man får under en match och det gäller att förvalta dem. Bli mer effektiva, få in mer folk på kassor och så vidare. Och nu väntar ju allettan. Hur är känslan i laget inför den? Nej, det är jättebra känsla i laget och det ska bli kul att få starta en ny serie här nu och ta match för match. Din egen prestation, du kom igen och tvåa i interna poängligan. Hur ser du på den? Jag tycker det har gått bra första serien här och ja, det finns såklart saker att slipa på också, men ta steg för steg. Vad blir extra viktigt nu i allettan för att kunna gå långt där för det? Nej, men det gäller att vi först och främst har en bra defensiv och tajtar till där och sen att vi blir mer effektiva som jag har sagt tidigare. Och hur kul ska det bli att komma igång med allettan? Nej, det ska bli absolut, det ska bli jättekul att få möta bättre lag och så, det man ser fram emot. Tack så mycket och stort lycka till. Tack så mycket.